Tjänsterna som jag kände, mest av det var typ två tjänster. Typ, man tyckte att det var väldigt roligt, man blev också, men man blev också chockad. Typ när jag först kom in och såg fågelmannen. Och när, vad heter det, cirkusdirektören sköt italienska gubben. Vilken var din, är din favoritkaraktär? Fågelmannen. Det är bara coolt att ha en fågelman. Och därför han bara hänger. Då ska man bara tänka. Han kan kanske, därför man ser aldrig någonting från han. Då ska man tänka att han kan vara jätterolig, jättecool. Eller han kan vara jättetråkig. Ja, jag känner mig mest glad och rolig och att det var typ lite, också lite konstigt och pinsamt. Vilka var de pinsamma scenerna? Först med tangon, med den där tjejen, ja, och han är killen. Och han, när cirkusdirektören är med blöja och upptäcker att 5 personer i publiken sover. Ja, ja, just det. Att de var där och ställde sig på rad och så sa den där rösten mycket, den mystiska rösten, mycket om familj och sånt. Det var lite... Jag förstod inte riktigt vad de menade med att dö. Men där sa också publiken, där trodde de att det var slut, publiken tror jag. För alla klappade och så bara woo och sånt.